Vad gillar ni för stil? Klädstil eller stil på... Klädstil. Jag gillar nog lite hiphop faktiskt. Fast det syns inte nu, men privat så tycker jag nog att lite hiphop eller lite 70-tal, så här hippie. Ja. Jag gillar också 70-tal mycket. Om det ska vara avslappnat. Om man ska kunna ha en stil en dag och en stil en annan dag. Och lite rebelliskt vill jag att det ska vara. Lite upproriskt. Mm. Sticka ut lite från mängden. Ja, men lite rebelliskt. Som ingen annan har. Mm. Vissa saker kanske som kanske någon annan inte vågar sätta på sig. Det kan man ha på sig. Ja. Lite skönt. Är häxan god eller ond? Mm. Bra fråga. Hon är nog lite mitt emellan. Jag tycker att hon är god. Mm. Fick ni välja kläder själva? Nej. Men vi fick tycka till. Ja. Men varje föreställning har ju en kostymör, som det heter. Och våran kostymör heter Lotta Enran. Och hon bestämmer och hittar på liksom hur det ser ut. Men sen måste vi vara med och prova såklart. Är det något som absolut inte passar så måste vi byta. Och är skorna obekväma så får vi säga till och sådär. Men hon bestämmer hur allt ska vara så att allting också passar ihop. Mm. Hur kunde hon som hittade på teatern hitta på en sån bra teater? Mm. Ja, det är fantasin. Är därför att Maria har aldrig slutat leka. Hon är fembarns mamma och är verkligen vuxen. Men hon har inte slutat att leka. Då kan man fortsätta fantisera och... göra något av det som man hör. Jag tror att hon har liksom, det är en vän till henne som det liknar historien med en pappa som har dött. Varför är pappan en riddare? Mm. Ja, ni tittar på mig. Ja, jag tycker själv att det här lekfulla fantasivärlden och i början berättar Aya att pappan åkte genom berg och åkte jättelänge och han är inte rädd för någonting. Och oftast en 8-9-årig liten tjej associerar det med en riddare som kan göra allt och inte är rädd för drakar eller kan lite av en hjälte. Allt. En liten hjältefigur. Att hennes pappa är fortfarande hjälte fast han är dödssjuk och inte ens kan gå så är han fortfarande liksom hennes hjälte. Den frågan. Den har vi fått en gång. Ja, precis. Jag vet att när de skulle bestämma vad den här pjäsen skulle heta så tog det ganska lång tid. De velade ganska mycket och provade massa olika namn på pjäsen. Och till slut blev det Aya och döden. Och jag tror att det är för att den handlar om Aya. Och hennes bearbetning och hur hon känner kring att pappan ska dö. Och just att själva det hon går igenom är att hennes pappa är döende. Liksom. Mm. Så det är Ayas syn på pappans död kan man säga. Då fick det bli Aya och döden. Jag har tolkat det som det. Det är inte jag som har bestämt namnet men det är min tolkning av hur det kom fram. Att Aya är ju huvudrollen. Det handlar inte om pappan. Förutom att han är Ayas pappa som är på väg att dö. Men det handlar om Aya och hennes perspektiv och hennes känslor och känsloliv. Mm. Att vi skulle säga. Att vi skulle säga. Eller? Man får öva. Först får man läsa manuset. Och så får man öva på det och sen så får man öva, sen gör vi flera gånger liksom, går in och gör en scen, man tar en liten scen i taget och öva på den och tar reda på vad handlar den här scenen om och vad vill Aya här, vad vill Moritz här, vad vill pappa och så håller man på och pratar om det lite grann och sen så provar man och övar igen och igen och igen och igen tills regissören säger att nej, men nu är det bra. Och så vill man ju se att allting funkar också. Så vi har ju spelat hela pjäsen om och om igen. Så. Och då
lär man sig. Det är ungefär som att gå i skolan. Man minns saker kanske för att man hör det eller man läser eller man... Mm. Man tänker på det flera lära gånger. Lära sig en sång eller en dans. Ja, ni kan väl sånger utan till. Hur har ni lärt er dem? Tränat. Man har gjort det flera gånger liksom. Ja. Och sen till slut sitter det. Jättemycket. Det är ju vårat jobb. Så hade vi inte tyckt att det var kul, då skulle vi säkert jobba med något annat. Jag tolkar det som att hon blev ledsen, men man kan gå in och ur det där lite, tror jag. Jag tror inte Aja orkar, eller ett barn, inte alla, men vissa barn kanske inte orkar vara ledsen hela tiden. Det är ganska jobbigt att förlora någon, förlora en förälder. Och ibland kanske man behöver leka av sig bara, eller inte. Och det kan ta sig uttryck på olika sätt. När någon dör så sörjer vi ju, eller vi kallar det för sorg liksom. Och sorgen kan se ut på olika sätt. Ibland kanske någon blir arg. Ibland kanske någon behöver leka av sig och skratta istället. Och minnas personen i form av en riddare eller något annat. Mm. Och ibland så har man stunder när man blir ledsen. Hon blir lite ledsen på vissa ställen, men hon är inte ledsen jämt. För det är lite jobbigt att vara ledsen jämt. Och det är okej. Okay. Ibland får man skratta och ibland får man vara arg. Get together, no sign, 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 get together, no s